Hallå, hallå. Jag försöker komma ut på nätet så att jag kan se eventuella kommentarer. Men det verkar inte som att jag kan få igång min fantastiska dator. Så att jag får försöka hänga med i kommentarsfältet så gott jag kan. Det är inte så mycket annat att be för, tyvärr. Men... det ska lösa sig, tycker jag. Då ska vi se. Hej Charlotte. Några har tittat in. Vad härligt. Då ska jag bara ta bort min dator här som jag river ner den. Så. Så. Då var det tänkt att jag skulle visa lite hur jag gör marmornaglar. Jag har förberett 4 stycken olika varianter. De är egentligen likadana fast med olika färgkombinationer helt enkelt. Så jag tänkte visa hur jag gör just de här rackarna till att börja med. Sen ska jag visa hur jag fäster stenar och kristaller och pärlor. Tänkte jag. Ni får jättegärna bombardera mig med frågor och verkar jag lite disträ så är det att jag måste ställa mig lite på tå för att kunna se vad ni skriver för eventuella kommentarer. Så att, för jag fick inte igång varken min dator eller den andra telefonen i internetanslutningen. Så att, men, vi löser detta helt enkelt. Jag tänkte att vi kan börja med den här lite ljusare. Jag kan hålla upp så att ni ser lite närmre. Det kanske blev för nära kanske. Men de tänkte jag i alla fall. Hej Irene. Vad kul att du tittar in. Ska vi se. Vi har den i bild också kanske. Då så. Då ska vi se här. Då, jag har förberett några tippar så att det ska gå liksom snabbt och smidigt här va. Och då har jag använt buttercream. Oj, hej hoppadritan. Och det är Female and Fabulous som är, nu gör jag så här då, nej, där ser ni då. Det har jag gjort på de här två. Sen så har jag förberett med bara Black Tie på dessa andra svarta. Så det är ju inga konstigheter. Men då ska vi se, då måste jag ha en liten tipphållare av något slag, tänkte jag. Kunde vara lite käckt. Hur mår ni annars då? Här på västkusten så har vi tydligen vad jag har hört vad kunderna säger, ett kanonväder utanför dörrarna. Jag ser inte dem, ser inte det vädret för jag sitter inne i en källare. Så, då, när det gäller marmor och dylikt så tycker jag det är vackert med de här marmorplattorna som har lite skimmer i sig. Som inte bara är ådriga utan det känns nästan som du har liksom slängt ner en glitterburk i marmorskivan. Den marmoreringen tycker jag om. Sen tycker jag om de här klina också naturligtvis. Men... nej, lite skimmer och lite myspys. Det är aldrig fel. Då har jag valt att lägga skimret med Show Me Your Chakra Body Cream. Den här. Den är så här lite metallisk, lite skimrig, lite nice. Då ska vi se. Vilken pensel vill jag ha? Jag vill ha Swirly. Den här lilla goingen. Och då var det naturligtvis den swirling som jag redan hade klippt till och gjort ett lite tunnare
strå av. Så då tar vi den andra. Som är... Oj. Där, vad gör vi? De normala stråna på. Den andra hade jag friserat lite grann. Med det sagt så tutar och kör vi. Nu ska vi se, nu har det kommit in lite kommentarer. Måste jag ställa mig på tå. Helt fantastiskt väder i Sundsvall. Synd man jobbar till 18. Ja, men du, det gör jag också. Så vi kan ju liksom trösta varandra då. Stockholm är 20 grader. Nice! Nice, nice, nice. Då är det fint väder i större delen av Sverige får vi hoppas. Då så, då kör vi. Och jag måste ta bort den så jag ser vad jag gör där. Då, alltså man, vad det gäller marmor så behöver man inte ha några specifika planer liksom så, utan det är bara att jobba med den här lilla känslan av krackeleringar och hur mycket djup man vill ha i skimmer och om man vill ha tjocka centrerade ställen med skimmer. Så bara ja, lek med penseln helt enkelt, lek med fantasin. Jag är ju en sån här person som tycker om att go with the flow. Inte ha någon direkt plan utan låta saker och ting växa fram. Så då får det växa fram så här. Typ. Nu kan ju ni få en uppgift och kolla hur många gånger jag säger typ under en livesändning. Jag har en känsla av att jag säger det väldigt många gånger. Sen är ju inte marmoreringar och sprickor helt perfekta och symmetriska, utan det kommer ju i lite olika utföranden. Och sen så ligger det ju inte alltid bara tjockt i botten, utan det kan ju ligga liksom en tjock... vad heter det? En tjock spricka, kan man säga så? Ni fattar vad jag menar. Någonting åt det hållet. Kanske ska platta ut den lite till. Det behöver inte vara så perfekt och du behöver inte se så här, åh gud, vilka perfekta linjer jag har gjort. Nej, det ska inte vara perfekt. Det bästa med att vara en sån här skakig person som jag är, jag skakar ju konstant. Det är perfekt att göra marmor för att man skakar fram marmoren. Det gör bra. Oj, hej. Mamma mia. Jag tänkte att vi går på medan den, Elisha, den är snart färdig. Vi gör klart den, jag bara skojar. Det tyckte ni var roligt va? Hej Emelie, det är bara fint med mig. Jag tycker bara väldigt synd om mig själv att jag inte får vara ute i solen. Men annars är det bra. Då ska vi se. Då har vi den rackan här. Men så kanske. Så ser den ut. Då kan vi lägga undan den. Sen lägger jag ett lager med antingen... Ja, man kan ta både toppglas, du kan ta manicure, du kan ta one step. Alltså en lös genomskinlig viskositet. Behöver liksom inte... Du kan göra det med super shiny också om du vill. Alltså det är valfritt. Det finns inga regler på detta. Det enda jag gör är... Att jag kletar in hela ytan. Inget jättetjockt lager. Vi ska inte bygga någonting. Utan vi ska bara ha ett lager. Helt enkelt. Och jobba med. Och jag är en sån här människa. Jag älskar att ha musik omkring mig när jag jobbar. Så att. Då får jag ju sitta och sjunga för mig själv. Så, vi härdar inte denna. Vi lägger undan den. Stoppar ner den där bara. Sen så tar vi Black Gel Paint. Den. Och sen tar vi en liten dutt. Utav den svarta gelen. Oj, skål, hej. Nu kan vi se så jag är inne i bild. Sen i det här kletiga lagret.
så börjar jag jobba ut lite mörka ådringar. Jag kanske inte skulle lägga armen i ett gelock. Det känns lite onödigt. Och få inte panik om ni ser att det är mycket svart färg på ett och samma ställe. För att den kommer glida ut i det här genomskinliga lagret och sotas ut. Och man kan städa upp allt eftersom. Låt den bara vänta där. Gud, jag känner att jag flåsar för jag håller andan när jag ska göra det här. Lider med dig själv håller jag på att packa. Ja. Men du har ju något roligt att se fram emot. Eftersom du ska flytta. Ja, jag är med här. Bra, bra. Sen kan man liksom ta lite av det här svarta som finns och sota ut. Och så hittar man sin lilla marmoreringsstyle. Och känner du att du har fått för mycket av det svarta så är det bara att städa bort. Enda gången det är roligt att städa. Man gör marmor. Så denna tumled. Om det är någon som har en frisk tumled över så vill jag gärna skicka den till mig. Det hade varit väldigt skönt. Nu börjar det ta form lite grann. Tycker jag, tralala. Man får iväg lite mera ådringar. Det är bara att jobba runt det. Är det mycket marmor som ni får göra hos era kunder? Eller är det något specifikt de är inne på nu? Någon sån här måste göra design? Nu ska vi se. Ska bara torka av min lilla pensel. Hej Pernilla! Vad kul att du tittar in. Pernilla är min elev, eller inte längre. Hon är färdig. Hon är färdig och duktig. Hur länge har du varit klar nu? Det måste ju nästan vara typ 2 år eller någonting sånt där. Jag tror bara att jag stannar med denna. Ser alltid så mycket bättre ut när du gör det. Vad gullig det är igen. Men det är liksom bara... Allting blir inte perfekt med en gång. Utan bara in och så småjustera lite grann. Pilla lite. Alltså jag skulle kunna sitta med den här i evigheter. Men... Jag tror faktiskt att vi stannar där på den. Jag får nog sänka lite. Den har jag gjort så. 2017. Är det så länge sedan? My God! Det är helt galet. Är det så länge sedan du blev färdig? Mamma mia! Tiden rusar. Medan den står i grillen så kör vi på med nästa. Då är frågan. Jag gör nog den. Med lite grönt. Så vi får liten kontrast på näthinnan. Vad tror ni? Mm. Ja, men det går bra för mig nu. Så. Då byter vi färger. Då ska vi se. Då ska vi inte ha den. Då kommer jag jobba med bland annat
gelpaint, den vita. Men sen så kommer jag jobba med de här, Cleopatra och Jade. Och göra marmor med det. Och det är samma tillvägagångssätt som det andra. Zup, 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 zup. Då kör vi. Vad är vi där? Det är lite lustigt, för jag ser inte riktigt vad jag sätter penseln när jag börjar, så jag får liksom känna mig fram och chansa. Det är lite spännande, måste jag säga. Men livet är en utmaning och utmaningar är roliga. Eller hur? Nu syns inte det så jättemycket med den här gröna som läggs på, men vi kommer ju gå in och korrigera upp med lite annat sen. Så då kommer den här poppa upp mer. Så det är liksom bara att försöka zigzacka ut det. Försöka hitta någon liten plan på hur man vill ha det. Jag tror jag stannar där. Vet inte om det syns. Men vi kör så i alla fall. Då kan vi ta ut den andra ur grillen. Jag kan lägga på lite glans på den. Köpa på lite. Så, det var den vi gjorde förut. Men nu har jag lagt på med Supershine bara så att den ska bli klar. Så. Då har vi den. Då går vi in med lite utav Jade. Den här lite härligt smarriga glitterbomben från Buttercream. Och det är inte jag som fiser, i min armbåge som åker runt på bänken. Det kanske lät som en fjärt, men det gjorde jag inte. Så kul ska vi inte ha. Och det här glittriga gröna nu ska ju motsvara då det här skimret som kan finnas i marmorstenar och dylikt. Ja, tack så mycket Irene, vad gullig du är. Jag slängde ihop dem. De är faktiskt inte riktigt klara ännu, men det behöver man ju inte titta på. Men jag satt och gjorde dem samtidigt som jag tittade på Robinson, samtidigt som jag tittade på en live. Samtidigt som jag skulle hålla reda på vilken nagel som var i tur att göra nästa steg och det ena med det 23. Så där kan vi snacka om multitasking. Det var lite småroligt. Nu ska vi se här. Jag vet inte om jag ska ha mer på den här faktiskt. Beslutsångest. Det här ska vi ha lite med. Så, kör vi på den. In i grillen. Oj, inte den starta. Så. Det var det. Det var Jade och Cleopatra i Buttercream som jag använde uppe på denna tippen. Om det var någon som undrade. Sen ska jag ha vit, vad ställde jag den där? Gel paint, den vita. Och vi gör likadant på denna, att vi
bygger in den, eller inte bygger utan bara lägger över med en mjuk gel. Manicure, one step, top gloss, super shiny, you name it. Välj själv. Och bara lägger över. Så inga tjocka lager. Vi ska liksom inte tänka på att bygga upp. För nageln är ju färdig så att säga. Härdar inte. Sen går vi in med vit. Hjälp! Attackerad av en pensel. Och sen går vi in som vi gjorde med förra. Lätt på handen. Man behöver inte följa exakt precis där det gröna går. Man kan börja liksom följa en bana. Och sen vandra iväg. Är ni med? Oj, kanske skulle ha lite färg också. Någonting så. Ja, ingen som har en rolig historia att skriva om. Några planer på... Nej, det är väl ingen som har några planer på semestrar i dessa tider i och för sig. Det var en mycket dum fråga. Vi tar en helt annan fråga. Vi tar en helt annan fråga. Jag ska bara komma på någon. Sen ihop med det här genomskinliga lagret så kan man börja sudda. Dra ut någon mer line. Man får lite den här smokiga effekten. Jag är så glad vad jul är då. Vad spelar ni för typ av musik i salongen? Om vi säger att ni är helt själva i salongen och sitter och fixar med era egna tassar. Vad för typ av musik spelar ni då? Har ni någon sån här? Jag måste lyssna på opera eller jag måste lyssna på värsta hitsen pop. Eller är det metal? Slager? Vad? Jag personligen, om jag ska liksom verkligen fokusera på någonting riktigt, riktigt ordentligt, då är det typ ZZ Top, Muse. Kan även slänga in en liten Michael Jackson där mitt uppe alltihopa. Annars är jag nog allätare faktiskt. Ja, poddar. Ja, men jag lyssnar faktiskt också på poddar. Creepypodden, Spöktimmen och sånt där liksom. Det är riktigt, riktigt nice. Vissa avsnitt är inte sådär jättelajbans, men... Nej, poddar det är en bra grej. Jag lyssnade ett tag på ljudböcker, men då insåg jag att jag försvann fullkomligt från verkligheten och kunde sitta liksom med en och samma grej i 3 timmar, som normalt sett kanske skulle ha tagit 2 timmar. Men det är jag i ett nötskal. Att jag blir så uppslukad. Nej, fick jag inte bort allt. Grr, mor, tandagnista. Vad tror ni? Ska vi anse denna lilla raring vara klar? Jag tror det. I think so. Annars så kommer jag bara sitta och överarbeta den här
Vi sopar in den i grillen. Har jag någon där inne? Nej, det har jag inte. Det var den. Den behöver inte vara kvar där. Det är bra att jag sitter och förklarar liksom saker som ni inte ser just nu. Det är också jag i ett litet nötskal. Men. Tips om en bra jubileum. Jag är så van. Det är snabbt hemma till Paradis. Jag orkar inte ta mig igenom inledningen i böcker. Ja, men alltså Keplers alla böcker. Du måste ju bara lyssna på Kepler. Alltså du blir ju fångad direkt. Sen är jag så dålig på att komma på författare och sånt där. Men Kepler är liksom, det är min författargud. Helt enkelt. Så gillar man liksom kriminalare, deckare med brutalitet och mord, så ska man absolut lyssna på Keplers. Har du börjat lyssna på den så vill du inte sluta. Det är därför jag inte lyssnar på ljudböcker längre. För jag blir helt caught up in the moment. Då ska vi göra en ny. Jag tänker vi gör denna också. Vi behöver kanske inte gå in och göra den. Sen vi kan köra över sen på kristallsättning. Men jag tänkte vi kör den också. Och det var ju Show Me Your Chakra. Som jag började med. Bara för att få in lite skimmer. Snirkla på lite käkt. Och jag vill grilla idag. Yes. Give me some barbecue, please. Nu är du den andra som tipsar om Kepler. Ja, du ser. Det är så, du kommer inte bli besviken. Alltså jag är nämligen sådan också att jag avskyr om inte jag blir fångad de 3-4 första sidorna i en bok. Händer ingenting, då blir jag bara, nej, Ivan Boring. Det här vill jag inte lyssna på. Jag tror vi stannar här. Vi kör så på denna. Ställer vi den där. Sen när jag gjort det så tar jag ju då den vita. Och jobbar med ihop med, i detta fallet då, Manicure. För det var den jag hade som lättast och tillgänglig. Det var den som var tillgänglig, punkt. Det var det jag skulle ha sagt. Så, färdigt, hej. Då lägger vi ett litet genomskinligt lager. Hungrig jag också. Nu var det nog bara för att jag började prata om att grilla. Det är mitt eget fel. Så. Nu tjoffar vi in med det vita. Kanske man skulle ha lite vitt på penseln också. Har jag hört. Ska underlätta. Ska vi se, så gjorde jag några när jag går tillbaka i salongen. Åh, får ni gå tillbaka nu? Vad skönt. Att äntligen få liksom sätta igång och få in lite catching. Det måste vara fruktansvärt jobbigt om man inte har ett annat arbete upp till eller någon annan inkomstkälla och bara tvingas stänga ner. Alltså det är min stora fasa om det skulle ske. Den är inte rolig då. Den här blir lite trevlig tycker jag minsann. Jag håller ner den så kanske. Jag tror baske mig att jag nöjer mig så med den. Nu har jag bestämt mig. Nu
Ingen återvändo. Så. Jösses vad tiden drar iväg. Nu blev jag några minuter sen också innan jag fick igång. Eller denna livesändningen fick jag egentligen igång med en gång. Men jag fick ju ingen uppkoppling på min andra telefon. Annars brukar jag göra sån internetdelning nämligen. Men det vill inte idag helt enkelt. Så kan det vara. Men nu ska vi bara låta den grilla färdigt. Här har vi den. Oj, nu är jag kletig. Det här är tjusningen med att inte jobba med handskar. Man ser konstant sketan ut. Men det är den. Jag kommer lägga upp de andra sedan när de blir klara. Ihop, allihopa där. Så får ni se dem. Då ger vi oss in på att sätta lite kristaller och någon pärla och något annat. Skojs. Nu ska vi se. Ja, jag förstår det, Irene. Hur fasiken. Men det är alla salonger nu då som får öppna, antar jag. I Norge då. Då kör vi på. Med den tänkte jag. Och det är färgen Camel on Hump or Two buttercreamen. Det är den senaste. Ifrån den senaste kollektionen. Ja just det. Om det börjar banka helt frenetiskt på väggen eller dörren här och jag måste rusa iväg typ 22 sekunder så är det bara DHL som ska hämta en leverans. Så vet ni det. I will be back. Vad ställde jag? Min pensel, men vad ställde jag? Min lilla one step. Men gud, vad har jag ställt den? Där. Blev lite rädd. Jag tycker, när man ska sätta små kristaller, flatbacks, alltså de som är helt platta bak. Alltså, vi kan ta en lite större så att det syns tydligare. Okej. Nu kan vi se här om jag får upp denna i handen, om den syns. Jag behöver inte titta på mina rynkor här nu då. Nu ska vi se. Är jag med i bild? Där. Det här är en flatback. Ni ser så. Den är helt, helt platt. De andra som är typ spetsiga, det är en chaton. Men den är en flatback och det är det jag ska visa hur man sätter fast det smidigt, helt enkelt. Men jag skulle inte ha de färgerna, jag ville bara visa storleken. Eller med en liten större storlek, för det är lättare att se än att ta de här små plåddriga. Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kan nog bli bra där. Och så kan vi ta en, ja, eller 101 kan vi också ta. Det är så. Vad vill jag ha mer där? Vi skulle ju kunna använda lite kaviar också. Vi börjar så ser vi var vi hamnar. När det gäller platta kristaller så föredrar jag att jobba med en mjuk viskositet. Men man får vara ganska så snabb. För som ni vet så rinner det ju iväg och kristallerna har en förmåga att dra all världens väg. Så snabba ryck när ni jobbar med mjuka lösa geléer. Som one steppen för exempel. Du får gärna jobba med extreme eller bilder, men det är väldigt svårt att få det att se smidigt och nätt ut runt kristallerna om man jobbar med en för tjock gel, kan jag tycka.
Sen är det ju då vad jag ska ha, mina kristaller. Och nu tänkte jag att jag skulle göra liksom en liten typ smileline med kristaller och lite såna här brödsmulor håller jag på att säga, men det heter inte, det heter kaviar. Man kan ta en liten bid och lägga upp en drapering med sin gelborste, men jag tycker om att jobba med lite mindre borstar, som i detta fallet jobbar med swirly. Och då lägger jag som en liten, nu ska vi se så jag är i bild också, en liten sträng på ohärdad yta nu då, där jag vill ha smilet med kristallerna, så att det är en liten tjockare uppbyggnad. Man får vara försiktig med att inte lägga för mycket ut på kanterna, för då kommer du få de här kärringhandtagen eller gäddhänget eller vad vi nu ska kalla det. Placerar en centrering. Pressa ner. Som ni ser så glider ju, alltså jag har ett hål här under så jag kan inte trycka hur hårt som helst, för då ramlar jag ner i bordsfläkten. När ni sätter kristallerna då i gelen så är det viktigt att man trycker till. Det blir som en liten våg av gel, men sen så flyter den ut. Så att man verkligen ser till att få gel runt alla kanter på kristallen. Det finns ju inga kanter, men ni förstår vad jag menar, runt hela den här ramen runt kristallen. För annars är det lätt att man fastnar i håret och så sliter kunden av kristaller och så säger de att de har absolut inte gjort någonting. Och det har de antagligen inte gjort heller kanske, mer än att dragit handen genom håret. Men har vi då inte lagt tillräckligt med gel och förseglat så kommer kunden fastna. Och det är inte så lajbans. Och sen bara för att höja upp lite grann så är det kul att bara tjoffa in med lite kaviar. Helt enkelt. Nu ser jag i bild av det. Brödsmulor är mycket bättre, ja, eller hur? Jag tycker det. Tyckte jag var lite små. Käckt namn. Inte för att jag hade planerat att säga det, men när du säger det nu så blir det lite småroligt. Måste jag säga. Och det här är också liksom kaviarkulor. Innan man har fått grepp om dem så har man dragit många fula ord och haderanger. Men när man väl har kommit under fumme hur de fungerar, då vill man inte göra annat än att leka med dem. Nu blir många. Bort. Bort. Tack. Jag är i bild. Ja, det är jag. Det är så roligt. Jag ställer frågan och så svarar jag på den precis som att jag har en god vän som sitter mitt emot och bara nickar. Men det har jag inte. Vad tror ni? Oj, det var många. Sen kan man ju om man vill gå in och sätta det här liksom helt perfekt, alltså sten för sten. Men det var inte riktigt min tanke kring den här, utan det var liksom lite mer utspritt, eller vad man nu ska kalla det. Jag tror vi stannar här på denna. Helt enkelt. Någonting så. Nu ska vi se här om jag kommer in i bild. Och om man lägger då från sidan så ser ni att jag kan inte luta för mycket för då drar det iväg. Men ni ser att kanterna är, eller ramarna runt kristallen är täckt, så att det ska inte
lossnar nu. Jag slänger in den i grillen så länge. Det var den designen, eller tänket, eller appliceringen. Sen så tänkte jag innan vi avslutar visa hur jag sätter chardons. Det är de här spetsiga bottnarna. Och då tänkte jag, vad har jag där redan? Ja. Och då tänkte jag att jag gör det på en mattad. Och detta är, åh, vilken färg var det jag tog där? Det måste vara, nu ska vi se här, My Pretty är det som jag har gjort på den. Då ska vi ta fram chatons. De finns ju naturligtvis i olika storlekar. Jag ska hälla ut dem. Så. Och det är chaton jag har satt. Jag måste ta på mig glasögonen. Jag ser inte vad jag tänker. Ser man den? Vad är jag? Där. Nej, där. Där är chatons som sitter. Så då tänkte jag att jag skulle göra det på denna. Det bästa sättet när man sätter chatons är att jobba med tre stycken. Man kan jobba med fler, men det blir lite svårt om man inte har gjort det innan. När det gäller chatons så behöver de verkligen ha någonting riktigt rejält att grabba tag i. Och då är en builder optimal av två anledningar. Att den är stark och håller ihop kristallerna. Men sen också att du behöver ha en gel som inte åker iväg. I och med att du ska då lägga de här i en liten kombination då. Tänkte om jag så. Nu ska vi se in i kameran där. Där. Ser ni den? Den är spetsig. I botten. Det är en chaton. Och snyggast är att lägga en chaton inte från, ja, från mitten och bakåt, inte från mitten och framåt, för då kan det bli väldigt framtungt. Jag kan tycka det är snyggt att lägga lite på sidan, det har jag gjort där. Att jag har inte den mittcentrerade över där, utan jag har lagt den på sidan. Men jag lägger en liten kluddelutt där. Och då tar man upp ungefär hälften av storleken som tre stycken pärlor ihop. Brukar vara en bra riktlinje. Placerar, nu ska vi se så jag är inne i lampan, håller på att säga, men in med i ljuset här. Och gör det som en liten boll. Kan vara så att jag fick för mycket ändå. Nu ser jag om jag får av den. Tjuff. Så, där har du en liten boll. Och som sagt, jag har ett hål här så att jag vågar inte trycka för mycket, men jag får inte tag i mina små pärlor. Nu då. Kom se. Nej. Jag måste hitta ett hål. Där är det hårt. Där kan jag trycka. Så. Nu kan vi se, vad är vi där? Lägger den från sidan och in. Så inte rakt upp och ner. Likadant där. Någonting så. Sen är det upp till var och en var någonstans man, om man vill ha två stycken där och en där, eller om man lägger två så. Alltså det är en smaksak hur du vill ha själva kombinationen satt. Nu måste jag hitta en hård kant där. Så. Nu ska vi se så vi är tillbaka i bild. Och fördelen här nu när du har en byggel som inte flyttar på sig, det är att du kan glida runt med stenarna. Var noga med liksom att titta så att inte det sticker upp någonstans.
utan att det är slätt överallt. Där. Sen går jag runt och kollar så att jag förseglar överallt. Och det kan jag göra med en lite mjukare gel just runt om. Det behöver nödvändigtvis inte vara en bygggel, för den är inte lika lätt att slippra runt. Och anledningen för att jag gör detta innan jag har härdat, det är för att det ska liksom smälta samman så att det inte blir en ny ball runt alltihopa. Men jag är inte färdig där. För jag tänkte att i samma veva ska jag tjoffa in. Vad vill vi ha för färg då? Vi skulle kunna lägga in. Vi lägger in lite kaviar. Jag älskar kaviar. Både att äta och ha på naglarna. Vips. Nu åker vi se. Då kan man gå in och täcka upp. Man kan sätta vanliga kristaller här runt om också. Det är helt valfritt vad man känner för. Men jag tycker att det blir liksom som en liten trevligare effekt om man har någonting annat som är pyttepytte i storlek. Och rama in det hela. Sen kan man få lite spader av att ibland får man lite för mycket kaviar pärlor så att man har kaviar både högt och lågt. Man får ha lite tålamod. Så är det. Och det brukar vi nagelterapeuter faktiskt ha. Vi är ju en riktiga pillenissar. Och vi brukar ha en förjordat bra toleransnivå och uthållighet. Där har vi det. Ja, men Charlotte, du måste våga. Du kan börja med de små och gör det bara som jag säger till dig. Så gör ja, du tappar inte dem. Snarare blir man vansinnig för att de sitter så förgjorda så man är snarare förbannad för att man knappt får loss dem. Utan att svära fula ord. Men jag ska bara in och låsa denna i lampan innan vi går ner på nästa steg. Men jag ska inte göra någonting mer på själva denna. Så jag ska bara låsa det i några sekunder innan vi sätter de övriga kristallerna i den designen. Hej Emily! Nu är det dags att titta in, va? Nej, du är så välkommen. Nu ska vi se. Vad har vi han? Kom, nej, det var inte du. Fel. Kom. Oh. Där har vi den. Sen så ska vi pimpa upp den här lite mer, tänkte jag. Den ska ju vara exklusiv, men den ska vara lite romantisk. Och då får man ju försöka hitta någonting som väger upp alla de grejerna, eller hur? Nu ska vi se, får vi med så där. Då tänkte jag, nu behöver jag inte jobba med bilder mer. Den kan vi lägga åt sidan och nu kan man jobba med one step, en cold gel. Vad du nu känner att du vill jobba med. Jag gör det i små steg. Jag gör inte, kletar inte in allt. Utan det jag ska jobba med för stunden fixar jag med. Och lägger inte för stor drapering för att då kommer det bli tjocka vallar.
när ni pressar ner stenen. Vilket kommer bli icke fint sen. Men det måste ändå vara tillräckligt så att du känner att du får till och täcka upp alla de här kanterna på själva kristallen. Nu kör vi en liten pärla. Det är romantiskt, tycker jag. Sen kan vi gå in med, jag skulle ha haft en större storlek på dem. Vad har jag då? Nej. Så. Jag vill nog ha en lite större storlek på kristallen. Jag hoppas ni inte hör min mage hur den låter, men den bara blurb. Den är jättehungrig. Så, och så kan vi gå in med en mindre där. Sen kan man sätta den. Det tyckte jag såg trevligt ut. Då går jag in och snabblåser den lite grann bara. Ska vi se vad som har hänt. Vill du snabbt gå igenom igen hur du fäste flatbacks? Någon missade. Kan någon annan skriva min kommentar? Tack. Vill du snabbt gå igenom igen hur du fäste flatbacks? Okej, men då gör jag det på nästa steg som jag ska göra här med. Med den här lilla designen. Det man ska tänka på med flatbacks, det är ju alltså de som är helt platta bak. Som har en, nu ser där. Gud, du spegelvänt. De som är helt platta i folien där bak, det är en flatback. Och jag föredrar att jobba med en lite mjukare viskositet med gel när man sätter en flatback. Om man ska göra, hur ska jag förklara nu så det inte blir bakvänt alltihopa. Du ska ha tillräckligt med gelé. Så när du trycker ner kristallen så ska kristallen bli omsluten av gel. Men den får ju inte gå upp och täcka på själva pärlan, för då dödar du pärlan. Om du ska fästa mycket kristaller på en och samma gång, alltså tätt med massa kristaller, så är det bra att göra ett lager tunt med gel över hela nageln och sen precis där du ska applicera kristallerna, lägga på ungefär kristallens halva storlek. Jag kan göra en snabb, nej, den var inte fin där. Bort. Nej, du fick inte vara med, sa jag. Hej då. Jag vill ha en liten. Jag ska visa dig vad jag menar om du fortfarande är kvar. Du som undrade. Jag vet inte vem det var som undrade. Där har vi. Och så låser vi den en liten stund innan jag gör sista steget på den. Så kan jag slänga på en snabb fix med flatbacks-sättningen där. Och tack Charlotte för att du poppade in där och uppmärksammade att jag inte såg den kommentaren. Som sagt, jag brukar normalt sett ha min dator eller den andra telefonen jämte mig. Men jag gick helt plötsligt inte att göra en internetdelning. Så att jag kan inte se kommentarerna lika smidigt. Men jag försöker se er. Jag försöker. Hej Liga! Kul att du tittat in. Och som ni ser här nu så är det ju en
lite tjockare vall där. Normalt sett, om det inte ska ligga någonting mer där, så är det här alldeles för mycket gel, för att det kommer bara se kaotiskt ut. Men jag ska in och lägga lite kaviar, så jag har en plan där. Och så en liten rackare. Liten, inte stor, liten vill jag ha. Nej men grattis. Du har vunnit en chokladkaka. Så. Och så ska jag bara in med min lilla kaviar. Lämnade du det vackra vädret för att titta på mig? Du är alla gullig, va? Sötis. Du kunde väl ha suttit kvar ute i det vackra vädret och tittat på mig. Eller hur? Så, nu tror jag baska mig att Anna är klar. Ja, så fick det bli. Jag slänger in den. Sen när man har gjort färdig en kristallsättning på detta sättet, så är det bra om man ser att det är glansig gel kvar efter härdningen. Framförallt då om man har en matt yta eller bakgrund, att man går in med sin matta topcoat och pensla på där de här blanka fälten är. Annars så blir det ju de här kontrasterna, liksom, då har en matt bakgrund och kristaller som poppar upp. Men så är det något glansigt, svettigt runt om och det är inte så kul. Så. Fick det bli. Så nu är den klar. Fick jag godkänt. Den kan få bo. Oj, hjälp. Den kan få bo där. Men då visar jag lite snabbt bara, för sen måste jag avrunda faktiskt, för jag har kunder på ingång. Bara visa snabbt vad jag menade med att lägga ett grundlager och sen bygga upp med flatbacks. Så vi tar den här. Och en mjuk gel, typ manicure. One step, jag föredrar i detta fallet att jobba med one step. För den är lite mer att den håller om kristallen. Bara pensla på ett tunt klibblager. Sen där du bestämmer dig att du vill ha din kreation. Antingen går du in med penseln som den är, eller så går du in med en smalare pensel. Det beror helt på vad du vill göra för någonting. Men om vi säger nu då att jag skulle vilja ha, måste se så jag har stenar framme. Ja, det har jag. Vi kan leka med de här. Om vi säger då att jag vill ha en centrering som jobbar sig neråt, då kan jag tror det är lättare, eller jag tycker det är lättare att gå in med en smal pensel. Nu ska vi se om jag är med. Och lägga en tunn sträng som sjunker ihop med det andra lagret, men fortfarande behåller en upphöjning. Hade jag stängt den? Hålla ut. Det var väl dumt. Så. Nu ska vi se, är jag med i bild? Ja. Sen pressar man så ser du att det går iväg som en liten våg. Men sen så tonar den ut sig för att vi har det här klibblagret under. Hade vi haft en färdigfilad yta som och bara gjort draperingen med gelen som jag visade här, så hade det liksom bara blivit en stor klumpkorv som hade legat. Vilket hade gjort att hela designen hade sett jätteklumpig ut. Det är inte kul. Då blir det den blomma. Och så tittar man på den så ser man liksom att det sjunker undan. Nu ska vi se om jag kan tippa på den här.
Det börjar vi där. Som du ser här nu då, eller ni, så är det ett litet glapp. Antingen går jag in nu med gel, vilket jag föredrar, och täcker upp det lilla glappet in under där. För annars så kommer det ju bli att kunden fastnar med håret eller i byxfickorna eller någonting. Och så fläker den av kristallen och så blir hon jätteledsen och så säger hon att hon inte har gjort någonting. Vilket hon egentligen inte har, men hon har gjort någonting för att vi inte har kanske då förseglat ordentligt här under. Sen säger ju inte jag att det är alla de situationerna när kristallen släpper har med att vi inte har förseglat. Självklart kan man vara klumpig och gräva makadam. Men nu har jag täckt upp de hålen. Så då går jag in och bara låser den. Ska vi se här. Jag hoppas att hon som hade frågan har fått svar på sin fråga. Annars får hon titta på den här en gång till, för den sparas som sagt. Så har man missat något moment så är det bara att gå in och kolla igen. Kom se. Nu ska vi se. Den var det också. Jag sitter fast i fake tuggummi. Ja. Det var det jag hade idag. Så tack för att ni tittade in. Och hoppas att ni har fått någon liten tips och idé på hur jag gör med marmor. Och lite tips och tricks på hur du fäster stenar eller kaviarkulor eller nitar eller vad det nu är. För det är allt har samma tillvägagångssätt. Med det sagt så önskar jag er en riktigt härlig dag och hoppas att ni alla har möjligheter att få njuta av solen. Jag får göra det efter 6. Ha det så gott så länge tjejer. Ha det gott, hej!